Varför gör vissa bakterier oss sjuka? Så farliga bakterier. Bakterier är farligt, eller hur? I alla fall det som vi får höra hela tiden. Och vi ska tvätta oss och vi ska se till att allting är rent och så. Vi ska inte ha bakterier runt omkring oss. Och den här bilden är en typexempel på hur man kan visa bakterier. Det ser lite häftigt ut, men samtidigt är det lite farligt. Och här är ett annat exempel. Super Charlie och monsterbacillerna, barnbok som jag nu håller på att läsa för mina barn. Också monsterbaciller. Man betonar det här liksom lite skrämmande med bakterier. Men sen är saken den att vi är ju helt omgivna av bakterier. Och vi har bakterier på hela huden. Vi har bakterier massvis i kroppen, i mag-tarmkanalen. Och då är det ju lite lustigt att är bakterier verkligen så farligt? Och det är den frågan. Och det är till och med så att vi har så pass mycket bakterier så att för varje cell vi har i kroppen så har vi ungefär en bakterie också. Och om man mäter antalet bakterier, eller man kan väga dem i kilogram, så mycket bakterier har vi på och i oss. Så att om bakterier är så himla farligt, hur 17 överlever vi? Så det här jag kommer att prata om idag. Först tänkte jag bara ta en liten kort introduktion om vem jag är och varför jag blev forskare. Så att min vetenskapliga bakgrund är att jag är civilingenjör i kemi och bioteknik, läste på Lunds tekniska högskola. Sen gick jag vidare och doktorerade i biomedicin, medicinsk fakulteten här i Lund. Och var delvis i University of Toronto i Kanada. Sen nu har jag sedan ett år tillbaka, för jag kommit tillbaka från en postdoktor vid Harvard Medical School i Boston i USA. Där jag studerade cellbiologi och bildanalys primärt. Men varför blev jag då forskare? Jag satt och tänkte på det här lite grann. Och delvis tror jag var en artikel som påverkade mig som jag läste i slutet på 90-talet i den populärvetenskapliga tidskriften Scientific American. Och där gick de igenom, som så mycket annat, inför millennieskiftet. Hur var 1900-talet egentligen? Och då konstaterade de att det var ju fysikens århundrade. Enormt mycket viktiga upptäckter inom fysik, radio, tv, bil, flyg, datorer, internet och så vidare. Och det de samtidigt konstaterade var att många som levde under den tid när upptäckterna kom var inte fullt medvetna om hur stora de var. För alla förstod inte fysiken bakom. Och då samtidigt så konstaterade de att de tror att 2000-talet, eller de trodde då att det skulle bli biologins århundrade. Så då tänkte jag att ja, men okej, om jag rör mig mot biologi så kanske jag kan förstå de upptäckterna. Så min forskning rör biologi, men det kombineras med väldigt mycket teknik. Så, tillbaks till ämnet för dagen då. Här är kommensaler och patogener. Så jag kommer ha lite olika vetenskapliga begrepp här som jag försöker förklara allt eftersom. Man brukar nämna det här som bra och dåliga bakterier. Sen är det inte helt sant, för att vissa kommensaler då, så kallade bra bakterier som vi har i oss hela tiden, de kan också orsaka sjukdom. Och samtidigt finns det många patogener som vi har som lever på oss utan att vi blir sjuka. Så frågan är den, varför blir vi sjuka av vissa bakterier och inte andra? Vad är det som får en bakterie att orsaka sjukdom? Och varför blir vi inte sjuka av de flesta bakterier? För så är det faktiskt. Och här tog jag en bild som jag såg på nätet som jag tyckte var lite rolig. Det är någon som har tagit en hand och tryckt ner på en bakterieodlingsplatta. Och då blir det små kolonier när bakterierna växer till. Och ni kan se hur många olika sorter det fanns. Bara på, jag antar att det är en helt vanlig hand. Inget speciellt med detta. Och det är precis så här det är. Det finns oerhört många. Till och med så att de konstaterade att bara i mag-tarmkanalen har vi mellan 500 och 1000 olika sorters bakterier. Så det är oerhört mycket. Och hur ska man då studera det här? Varför blir sjuka av vissa bakterier? Så jag ville nämna evolutionsteorin. För det är det jag har som ett viktigt verktyg för mig. Och ibland är det inte helt klart definierat. Så jag tänkte ta upp det idag. Och det här är ju inget evolutionsteorin. Och då det tankesättet egentligen inga nyheter. Det var redan bak på under antikens dagar så hade man ganska klart för sig hur saker och ting låg till. Det är ganska spännande att se en av de få texterna bevarade från den tiden som tog upp det här. De Rerum Natura från Lucretius. Och där om man läser det idag, det är egentligen dikt i bokform, så är det nästan att läsa modern vetenskap. Det är helt fascinerande hur långt framme de var och hur det sen följde glömska under nästan 2000 år.
Och det tycker jag är väldigt fascinerande. Men sen så kom då Darwin 1859 med sin bok On the Origin of Species, där han definierade evolutionsteorin så som vi känner till den idag. Men det jag vill ta upp där, någonting som ofta nämns felaktigt, är att det handlar om slump. Och det är inte sant, utan det handlar om naturligt urval. Och det är bland annat märks i undertiteln som inte så ofta nämns, By means of natural selection, genom naturligt urval. Och jag ska förklara då väldigt kortfattat hur man kan tänka kring evolution. Så att man kan definiera den på tre sätt, eller det är tre punkter. Så man förutsätter att man har en organism, till exempel en människa, har vissa egenskaper som varierar inom populationen. Till exempel vi är olika långa, korta, tjocka, smala, starka, smidiga, intelligenta och så vidare. Det finns en hel allsköns blandning bland oss. Och där kommer slumpen in lite grann i den här spridningen. Men sen så är det då att vi har nästa steg, att de här egenskaperna ger oss olika fördelar i olika situationer, i olika miljöer. Och de som då går bäst för, de väljs ut så att säga, de, genom att de kan lättare föröka sig. Och då blir de generna urvalda så att säga. Och så går det vidare. Så att det är det tredje grenen här, att de här egenskaperna kan överföras till nästa generation. Och om man då tänker kring bakterier, där evolutionen är extremt påtaglig. De förökar sig så snabbt som var 20:e minut, under ett enormt tryck hela tiden för att överleva. Så att har de små variationer som ger dem fördelar, så kommer den direkt att ta över och driva dem åt ett annat håll. Så det här har lett till att man kan använda det här tankesättet lite grann när man ska då försöka komma underfund med hur bakterierna gör oss sjuka. Så vikten av att tänka lokalt. Då var den här andra delen, att de här egenskaperna gör att det är viktigt lokala miljöer, lokala förutsättningar. Det här är en bild från en översiktsartikel jag och några kollegor publicerade förra året. Där vi utgår då från att ni ser uppe i ena hörnet så har ni en röd bakterie och den klassificerade vi som ofarlig så att säga. Men när den hamnar då på olika platser i kroppen så kan den bli farlig beroende på den miljön. Att den anpassar sig bättre eller sämre till den miljön och det får olika konsekvenser. Och så ser ni att i nästa steg så kan det vara så i till exempel som här hals eller mage, så kan det vara så att där finns vissa celler, det finns andra bakterier, där finns någonting annat som påverkar dem i sin tur, som kan driva dem antingen då, som ni ser i nästa steg då, så kan de bli farliga. Om de var ofarliga i ena platsen så kan de bli farliga, eller vice versa, de kan gå från att vara ofarliga till farliga fram och tillbaks. Helt beroende på den lokala miljön. Man kan ta ytterligare ett steg, så man kan prata om mikromiljön runt om bakterierna. Så man tänker sig, har en bakterie så sitter man bara precis på molekylerna runt omkring. Det kan också påverka hur de beter sig och om de orsakar sjukdom. Och det har gjort att jag har en grundhypotes egentligen för min forskning. Att en bakterie orsakar sjukdom beroende på exakt var och när den befinner sig. Så att det är den grundhypotesen som man kan jobba utifrån. Och idag ska jag berätta om två exempel på detta. Det ena är ett publicerat arbete för några år sedan. Och det andra är den forskning jag håller på med precis nu. Så det första exemplet rör antikroppar och bakterier. Och här har ni en modell på en antikropp. Och då kan ni se att det är precis som ett Y. Förenklat. Och antikroppar har vi för att skydda oss mot främmande ämnen och kroppar. Och de pekar på sådant som kroppen inte känner igen. Och då är det de här delarna som den pekar med. Och sen när den har pekat och bundit in på någonting så känner immunförsvaret igen andra delen. Och då hittar immunförsvaret att här är någonting farligt. Då ska vi attackera det eller ta bort det. Och vaccin fungerar på det sättet också genom att bilda antikroppar. Så man på olika sätt kan få kroppen att producera antikroppar som då känner igen specifika saker. Och det vi ville göra var att vi ville studera då hur binder antikroppar till bakterier. Och i det här fallet tittade vi på halsflussbakterier. Och nu har ni här fyra bilder. Elektronmikroskopi. Så vi kan se på väldigt hög med väldigt hög förstoring på bakterier. Och längst till vänster så har ni något som heter WT vildtyp står det för. Och det betyder i princip normal bakterie. Så det är normal halsflussbakterie. Och sen tittar vi på
på olika mutanter där vi har tagit bort proteiner. Och jag vill att ni ska försöka titta, jag kan se om jag kan markera här. Här ser ni ett litet fluff som ligger utanför. Och det är ett lager med ytmolekyler. Så ser ni här när vi har gjort mutanter, så ser ni att det finns mycket mindre här och här. Och här när vi tar bort båda, så kallad dubbelmutant, så har vi en helt kal bakterie. Och då tittar vi på bindning av antikroppar. Och då kan ni se att om man har antikroppskoncentration här nere, så när vi ökar den så ökar inbindningen till bakterierna. Så det är inget konstigt att säga, det binder till bakterierna. Men vi hade en liten konstig effekt här, att på den här vildtub, normala halsflussbakterien, så hade vi bindning även vid den låga koncentrationen, ganska högt. Och vi kunde inte riktigt förklara det här, men vi konstaterade i alla fall, okej, antikropparna binder till bakterierna. Och nu vill jag bara koppla tillbaka igen till evolution. Därför att vi har antikroppar, vi har evolverat för att göra antikroppar för att skydda oss mot bakterier. Och direkt då, de bakterier som lever i oss, då evolverar de för att skydda sig mot våra antikroppar i sin tur. Så det blir en slags tävling. Och det har medfört att det finns jättemånga bakterieproteiner som på olika sätt avväpnar antikroppar. Och det kan vara till exempel att de klyver antikroppar, klipper sönder dem i bitar. De kan plocka bort socker. Så på antikropparna sitter små sockermolekyler. Och det här är väldigt finurligt. Genom att bara plocka bort några få sockermolekyler, så kan de förändra hur antikroppen fungerar. Eller så kan de då binda upp på fel sätt, så att antikroppen inte sitter så som den ska och pekar på bakterier. Och det sista fallet här var det vi hade lite så funderingar kring, om det kanske var så som det låg till. Och då gjorde vi så att vi tittade på först var binder antikropparna på bakterien. Och i det här visar jag återigen elektronmikroskopi, det här har vi zoomat in ytterligare lite. Och nu ser ni små svarta prickar. Och det är där antikropparna sitter. Och det här är då en kant, det här är bara en del av en bakterie. Och då ser ni att på den här bilden, när vi har hög koncentration av antikroppar, och det här motsvarar situationen i blod, då sitter antikropparna överallt på bakterien. Svarta prickar överallt. Men när vi kollar på den låga koncentrationen, som motsvarar saliv, alltså hur det ser ut i halsen, så ser ni här, det sitter som ett pärlband längs med. Och det sitter, ni ser lite svagt här, det är ett fluff som går ut lite grann här. Och då tittade vi på litteraturen lite grann, och då ser ni här att de gröna staplarna här motsvarar bakterieproteiner som kan binda antikroppar. Och det visar att de kan binda precis mitt på. Och om ni tittar här, så ser det ser ganska snyggt ut, att det verkar som de sitter precis mitt på. Så antagligen så binder antikropparna upp, fast på fel håll i den låga koncentrationen. Så det vi gjorde var att vi hade möjlighet att titta ännu närmare. Och det här är helt fantastiska bilder där vi faktiskt kan se enskilda antikroppar. Och det här är originalbilden, så färglägger vi det så ni kan se lite tydligare. Och då kan ni se den höga koncentrationen, de här röda bollarna här, det är alltså antikropparna då. Ni tänker att det här ser ut så istället. Och då kan ni se i den här högre koncentrationen, så sitter de bundna med just de här bitarna som pekar. Medan då i den låga koncentrationen, så ser ni, sitter först och främst mitt på, precis där vi så förväntade oss att den här bindningen skulle kunna sitta, om det var bakterierna som ville binda upp. Och så ser ni här att det är de stora bollarna som sitter utåt, och så skaftet inåt. Så bakterierna har alltså lyckats vända på antikropparna. Och då känner ni inte immunförsvaret igenom längre. Väldigt finurligt. Och det här var ju då i forskningslabb som vi upptäckte detta. Och då sa vi så att, ja okej, sker detta även ute i patienter till exempel? Så då undersökte vi detta. Och här har vi data då från en patient med nekrotiserande fasciit, fruktansvärd sjukdom, extremt ovanligt. Kallas ofta för köttätande sjukdom, och man dör väldigt snabbt i detta ofta, om man får det. I det här fallet så tog vi då och tittade prov från halsen och från blodet och jämförde. Och vi såg precis samma situation. Och saken till den hör att det här är faktiskt samma typ av bakterie som orsakar halsfluss och som orsakar nekrotiserande fasciit. Men vi vet inte riktigt varför. Samma bakterie kan orsaka, ha så extremt olika effekter. Så det är någonting som är väldigt fascinerande i sig. Men vad vi kunde konstatera var att den här effekten vi såg, att de lyckas vända på antikropparna, fanns faktiskt även hos patienter.
Och det innebär att vi fick då en förklaring till den här kurvan. Där vi såg en konstighet. Så att på toppen på kurvan så betyder det i det här området då vid hög koncentration, ja då sitter antikropparna rätt. De binder, de pekar på bakterien. Medan då den här konstiga bindningen här, det är när bakterien själv binder upp bakterierna. Fast de har vänt på antikropparna. Och det här sammantaget då kan vi säga då att antikroppsorientering, det vill säga om det sitter framåt eller bakåt, på rätt eller fel håll så att säga, det beror på den lokala miljön. I det här fallet lokala antikroppskoncentrationen. Och det här påverkar hur vi ser på både vanliga och extrema infektioner. För det innebär ju att bakterierna, alltså det här styr ju hur bakterierna kommer interagera med immunförsvaret. För sitter antikropparna fel, då kommer inte immunförsvaret känna igen dem. Och då kan de komma undan immunförsvaret på det sättet. Och det här var jättefascinerande studier, extremt roligt jobb med det här. Och det här var några år sedan när vi avslutade detta. Men jag kände att jag kunde inte riktigt nå så långt som jag ville i detaljerna. Så då beslöt jag mig för att åka över till USA och lära mig nya tekniker för att kunna studera detta ännu närmare. Så där kom vi in på andra exemplet och det här är då pågående forskning. Så här har vi inte några säkra svar ännu, men vi har kommit en liten bit på vägen. Och då har jag benämnt det här som när bakterie och människocell möts. Så det är det här jag nu är intresserad av att försöka förstå. Det här första ögonblicket när en bakterie stöter på en människocell. Vad är det som händer då? Och verkligen förstå det i detalj. Så att det jag vill bara nämna här, påminna den här bilden när ni såg det här fluffet på ytan. Alltså både bakterier och mänskliga celler är alltså helt täckta med molekyler. Och det innebär att när det är molekylerna när de möts, det är det som kommer styra utfallet av den här interaktionen. Och jag har en bild här som visar lite grann på, eller en film kan jag visa, hur en vit blodkropp, i det här fallet en neutrofil, försöker jaga och äta upp salmonella bakterier. Så då är det så att de har hållit fast neutrofilen här med en glaspipett och håller i den. Och så flyttar de runt salmonella bakterier, lite kluster där med bakterier, med hjälp av en optisk laser som de flyttar bakterierna med. Och då kan ni se här hur hela tiden cellen jagar bakterierna, vänder sig mot bakterierna. Och sen till slut så kommer den kunna få kontakt och då äter den upp dem. Och det här är ju väldigt fascinerande att kunna förstå vad är det som styr för första att den hela tiden vänder och vrider sig. Den vet direkt vad bakterierna är. Men sen så, och vad händer när den äter upp den? För att grejen är den, i vissa fall, vissa bakterier vill bli uppätna och klarar det här jättebra. Och kan sedan överleva inuti våra celler, vilket är lite otäckt. Men hur som helst, jag vill försöka förstå den interaktionen. Så att det handlar om är att ytmolekyler, både bakterier och människoceller, förmedlar information. Så då får jag ta in två begrepp här till. Så vi har en receptor. Det är alltså ett protein som kan ta emot en signal och sedan vidarebefordra den in i en cell. Och sen har vi integriner som är en grupp av sådana här receptorer som finns på alla möjliga celler. Och det här möjliggör för celler att binda till olika ytor. Och här visar jag en bild då på en integrin i böjd form och en inaktiv form. Så den består av två delar, en alfa och en betadel som sitter ihop. Och i det här fallet så sitter integrinen böjd och inaktiv. Och jag ska bara visa ett exempel på vad integriner gör. De kan förmedla cellrörelse, så att celler kan röra på sig. Så här är en film jag har tagit av T-celler, en annan vit blodkropp, som när de vandrar. Så kan ni se hur de kravlar omkring det här på en glasyta man släpper ner T-cellerna. Jag tycker det är fascinerande hur snabba de är och hur de vänder och vrider och så här. Och de här kravlar också omkring i våra kroppar. Men det här medieras då av att integrinerna som sitter på undersidan av de här cellerna känner igen glasytan under och kan röra sig. Och projektet jag hamnade på var att vi försökte förstå hur aktiveras integriner. Och då var det rätt fascinerande hypotes att även då nere på cellnivå, eller på molekylär nivå ska jag säga, så var hypotesen att det här sker en mekanisk kraft. Så att det fungerar som små motorer och man drar och det är liksom fysikaliska principer som gäller ända in på molekylär nivå. Så den här bilden visar tre steg. Så här har vi den här inaktiva integrinen som är böjd. Så i första steget så fälls den upp, bara väckas upp så här. Och det är i sig en väldigt fascinerande sak som sker för att vara en molekyl. Och sen så har vi det tredje steget där den liksom
tänjs ut. Benen separeras här och man får en sträckt vinkel. Och här kan man då bära kraft, mekanisk kraft. Så att det här var hypotesen vi skulle testa. Vi skulle försöka bevisa att ja, men så här är det. Så här aktiveras integrinerna. Men hur sjutton gör man det på en molekyl? Jo, och då vänder vi oss till, först här måste jag introducera fluorescenta proteiner. Och då ska jag bara visa er en liten film här som är fascinerande, på maneter. Så här finns ute i haven och den här fluorescensen då kommer av att man exciterar, man skickar in ljus av en viss våglängd. Och sen så tas den energin upp och så skickas ut av en annan vågling. Och den våglängden kan vi då se. Så man skickar in i det här fallet ultraviolett ljus som vi inte kan se. Och så kommer det ut blått ljus som vi kan se. Och det här upptäcktes då i maneter på 70-talet ungefär. Och sen tog det ytterligare en 30 år innan man kunde lära sig hantera det här på ett bra sätt så man faktiskt kan använda det. Och det här blev Nobelpris 2008, de här fluorescenta proteinerna. Och det är då alltså, som jag nämnde, en excitation som det kallas, när en färg kommer in, tas upp av det här är det fluorescenta proteinet och sen skickas det ut i en annan färg. Och den här färgen kan vi då detektera. Och sen har man då sen dess gjort otaliga varianter av de här genom att byta ut små förändringar av molekylen, så ändrar man färgen på den. Så helt plötsligt har man regnbågens alla färger. Vad är då nytta med det här? Jo, då kan man använda de här för att visa var olika molekyler finns i cellen. Så här kan jag visa några filmer. Först har vi här inmärkt i svartvitt då. Så ser vi integriner. Hur de på en cell som rör sig. Så ser man var det finns någonstans. Sen kan man på samma cell samtidigt titta på med en annan färg hur cytoskelettet som håller cellens form, hur det förändrar sig. Och sammantaget om man slår ihop det här så får man en ganska häftig film. Där man ser det som ni ser det kravlar och rör sig, det är aktin, alltså det här cytoskelettet som hela tiden ändrar sig för att cellen ändrar form. Och det här är ju, förutom att det är vackert och häftigt att titta på, så ger det oss enormt mycket information om vad som händer i en cell på molekylär nivå. Så hur skulle vi använda det här då för den här integrin, förstå hur integrin aktiveras? Då använder vi en teknik som kallas för FRET. Det behöver ni inte fördjupa er i. Det enda det handlar om är att det är en överföring av fluorescensenergi mellan två molekyler. Och om man parar ihop två molekyler på rätt sätt, då ska vi se här. Då har vi i första fallet så har vi två molekyler som har ett avstånd mellan varandra. Och då är det ingen skillnad. Då kommer in blått ljus, sen kommer ut ett annat färg. Men om man har dem tillräckligt nära varandra så kommer ljuset in med blått ljus och så kommer gult ljus ut. Så den ändrar färg. Och det här kan man då använda för att bedöma avstånd. Och om ni tänker mekanisk kraft, om man drar i någonting så förändras ju avståndet. Då kommer de ifrån varandra. Problemet vi hade då var att ja, vi kan dra isär dem men vi kan inte få tillbaka dem igen. Så då behövde vi något starkt och elastiskt material. Och finns det något starkt och elastiskt material i naturen? Spindeltråd. Så då tog vi spindeltrådsprotein och satte mellan de här två proteinerna. Och då får man någonting som kan väckas ut. Men sen när man tar bort kraften så dras det ihop igen. Funkar väldigt, väldigt bra. Och med det här så kunde vi då bygga en integrinsensor som vi kallar det. Så då satte vi in de här fluorescenta molekylerna med eller spindeltråd emellan i änden här på den här integrinen. Så att då kan vi följa alla stegen. Så när den är inaktiv så har vi inte, då är de väldigt nära varandra. Och när de är aktiva så kommer de ifrån varandra. Och sen kan vi överföra det här till en sån här färgkarta. Så här kan ni se en T-cell som rör på sig. Och så lyser det upp rött om det är en aktivering någonstans. Så det här, för det första kan ni se att det är väldigt dynamiskt. Så den här cellen kravlar då på en yta. Och så får den olika tyngdpunkter när den försöker spjärna emot. Och det är det här vi ser i det här mönstret. Var den sätter ner sina fötter kan man säga för att få kraft för att röra sig. Så det här kan vi då använda för att mäta var integrinerna då blir aktiva. Så de här sensorerna som vi nu har och håller på att bygga fortfarande i labb. Vi försöker göra nya sådana här sensorer också. Ska vi använda för att mäta de första sekunderna av det här, när immunförsvaret försöker äta upp bakterier. Och när bakterier försöker invadera människoceller. För båda processerna används eller går igenom integriner. Och så kan vi då testa effekterna av olika lokala miljöer.
Och så som man kan analysera det, man kan bara tänka sig, man har en cell och så har vi en bakterie. Så om den här bakterien börjar röra sig mot cellen, och här så är det kontakt. Och där har vi då de här sensorerna som kommer kunna mäta den tidpunkten. Sen kan vi då ta, så får vi köra bildanalys på det här. Så då förenklar vi den här bilden till bara fokusera på bakterien när den rör sig. Och vi kan göra så här. Så har vi då tidpunkt 0 och låt säga tidpunkt 10. Tidpunkt 0, tidpunkt 10. Och då får vi en kurva som vi kan följa. Så har vi tidpunkt 0, så händer ingenting. Och sen så, boom, går upp. Och sen så händer någonting annat. Det vet vi inte ännu riktigt. Det här ska vi mäta. Men i alla fall, vi kan se precis ögonblicket när en signal kommer ske här. Och sen så kan vi då bara köra in det här igen. Och göra detta många gånger. För många celler, många bakterier. Och då kan vi följa faktiskt enskilda bakterier. Så pass bra upplösning kommer vi kunna ha på det här. Och kunna se då i olika miljöer, i olika situationer, när och var blir de här molekylerna aktiva. Så med det så hoppas vi kunna besvara ett antal frågor. Så okej, okay, så frågan jag hade som utgångspunkt för det här seminariet. Varför gör vissa bakterier sjuka? Och jag har ett litet fusksvar. Evolution. Där man kan enkelt säga att alltså, vissa egenskaper gör att bakterier beter sig på ett visst sätt vid en viss miljö eller situation. Men okej. Okay. Vilka egenskaper? Var? När? Och som sagt, det är det jag hoppas kunna besvara med forskning. Så tack så mycket. Okej, okay, så frågan är om molekyler och bakterier är samma sak. Och då kan jag säga så här, bakterier har massa molekyler, är uppbyggda av molekyler. Och har en mängd molekyler på sin yta. Så att man kan säga att en bakterie består av många miljarder till och med molekyler. Så att och försöka förstå då hur varje molekyl interagerar med en annan molekyl är ganska svårt. Så det är det vi försöker göra. Så frågan är varför vissa människor har ett bra immunförsvar och andra inte. Ja, det kan jag inte ge svar på. Men det är ju väldigt fascinerande och framförallt just är det ju sånt som kan användas. Man kan ju jämföra då till exempel två människor om de i övrigt är lika. Som i ditt fall, om du har två barn, vuxit upp i samma miljö, har liknande gener och så vidare. Då kan man börja undersöka vad är det som skiljer dem egentligen. Och då kanske man kan komma lite närmare svaret. Men jag har inget bra svar på det. Har det skett någon förändring av bakteriefloran över tid? Och om jag ska vara ärlig, jag är inte säker på det. Jag vet att det har skett stora förändringar inom vissa patogener, alltså sjukdomsalstrande bakterier, har förändrat sig och anpassat sig antagligen. Dels har vi ju då antibiotikaresistens såklart, som har blivit väldigt påtagligt i samhället. Men själva bakteriefloran, jag förutsätter att det skett förändringar, för vi har ändrat hur vi äter och hur vi lever. Och det kommer säkert påverka hur själva bakteriefloran ser ut. Men jag kan inte några specifika detaljer på det. Ja, så frågan är om man ska få i sig, eller om man behöver få i sig bra bakterier genom att äta yoghurt och annat. Och alltså det är ingenting vi har studerat specifikt, men det jag har sett är rapporter på att den tarmflora man har återställs ganska snabbt tillbaks till någon slags ursprungstarmflora som man hade. Så det blir ganska svårt att påverka det på lång sikt i alla fall. Då kanske man måste äta hela tiden. Men det som är centralt är att vi behöver bakterier. Det var ju det jag egentligen började med här. Att vi måste ha bakterier för att må bra. Och vi behöver ha bakterier och andra främmande ämnen för att få ett bra immunförsvar. Det är bland annat där ganska överens, tror jag många är överens om nu, till exempel att om man inte exponeras för bakterier och annat som liten, så har man mycket högre risk för allergier till exempel. Då får immunförsvaret inte aktivt. Men konkret på din fråga om man måste till exempel äta yoghurt, det tror jag inte. Men jag vet inte om det, jag tror det är inget fel med det.
Tack, mycket bra fråga. Så frågan är, multiresistenta bakterier, om det är någonting som påverkar min forskning och om kan vi ha någon lösning på det? Och svaret är ett rungande ja. Att det här är en väldigt stor del i detta. Så, man har till exempel visat att det har varit extremt få nya antibiotika, alltså klasser av antibiotika som har kommit fram. För bakterierna hittar väldigt snabbt nya vägar. Och det är delvis därför att vi inte förstår systemet tillräckligt väl. Vi vet inte riktigt vad vi gör när vi då tar fram antibiotika, utan man får testa sig fram väldigt mycket. Men jag hoppas ju då genom att om man får en bättre grundläggande forskning kring bakterier och bakterieinfektioner, så är jag övertygad om att man kommer kunna hitta nya sätt då att bekämpa även multiresistenta bakterier. Och det blir ju kanske nya antibiotika, men då blir det en helt nya klass av antibiotika. Eller så blir det något helt annat som vi inte har tänkt på. Det är ofta det som kommer fram när man lär sig mer om någonting. Att man, ja men oj, det där hade vi kunnat göra så istället. Så att det är precis det jag hoppas på. Men det ligger en bra bit framåt. Mm.